olika lägen ifrån sanden i bunken. Ibland när du kommer ner i bunken så har du liksom ingen sand att jobba med, utan det blir packad sand. Vad bör du tänka på då? Jo, då bör du tänka på att du faktiskt ska slå den lite mer som en vanlig chip. Alltså en liten lågare chip. Så att vi kommer åt den här sidan, den vassa sidan av klubban. Och att skaftlutet jobbar lite mer framåt. Så du tar en loftad klubba så du kommer över och ändå har lite loft i slaget. Men du ser till att verkligen liksom trycka ner klubban som en helt vanlig chip. Så att skaftlutet kommer framåt. Och bara plockar ur den så att den liksom hoppar ur. Om du kommer ner i bunken och det är liksom mellan mycket sand. Det är lite mer sand än stenhårt. Ungefär så här. Då vill du slå lite mer precis under den här, liksom rakt under sulan. Och då vill du ha skaftlutet relativt rakt. Då lägger du fram, då är det ju nära ett helt vanligt bunkerslag. Eller vi kan ju kalla det för ett bunkerslag. Du lägger det lite längre fram som du gör i ett bunkerslag. Du ser bara till nu att skaftlutet är rakt. Så att också när du kommer ner till bollen att du bibehåller skaftlutet rakt. Du har trycket på främre foten. Men se till att bara leverera skaftet bakåtlutat. Om det är mycket sand, väldigt, väldigt mycket sand. Ibland är det ju otroligt mycket sand att man knappt kan ställa sig till boll. Men då vill vi komma ner och använda mycket sula. För sulan på klubban ser ju till att inte klubban gräver ner sig. Då om vi säger första chippen då här. Ja, då är det ju rökt om det är mycket, mycket sand. Då kommer jag aldrig komma ur. Då kommer klubban bara gräva ner och fastna. Så nu gäller det ju att vi ska få skaftlutet bakåt i bollträff. Så vi kommer åt långt bak på klubban. För när vi har klubban bakåt. Då kommer klubban bara studsa lite fint på sanden. Så se till att sätta bak klubban. Se till att klubban kommer ner på samma vis. Bakåtlutad och sen slår. Tre olika lägen på ditt skaftlut. Tre olika lägen som du kommer att kunna komma åt din sura på din klubba.